Oh! Oh, baby. Jag är inte säker på att jag var vid mina sinnesfulla bruk här. Mm. För detta är 3:48 på natten. År och dag sedan man satt här i detta utrymmet. Ja, vi har spelat in med Sleep Recorder i ett år. Inte varenda dag, men lite till och från. Ja, absolut. Vi har lagt upp på arbetsbordet en jäkla massa. Nu ska vi se vad vi har fisit och vad vi har låtit under ett tag. Jag tycker att det har ju inte varit samma aktivitet där bak, om man säger så. När man har spelat in denna omgången, tyvärr. Nej. Men det har ändå varit bra aktivitet. Ja. Vad tittar vi på här nu? Vi har ju lagt upp detta på en tidslinje här. Precis. Det här är Dannys fisa. Ja. Det här är Tims fisa. Det här är Dannys stön. Stön, ja, exakt. Det här är mina stön. Ja. Det här är... För mig var det lite katt-action. Lite katt-action där. Jag har nu lite halvprat som jag tänkte vi skulle försöka tyda tillsammans. Ja. Sen har vi lite när vi varit ute och rest. Precis. Förra året. Lite när vi var i stugan och podda. Ja. Och du hade... Från vår roadtrip i somras. Ja. Med Theo och fiske. Mm. Och lite från Dreamhack. Ja. Förra vintern. Men ska vi börja med att, lyssna på dina fisar då? Lite fisar, ja. Fjärtar. Det är bara till att rulla igång, så om vi ser någonting som vi vill lyssna på närmare så får vi ta en repris också. Ja. Oh. Ah! Det måste ha varit ute, du måste ha varit naken då. Ja, men när jag satt och lyssnade nu så konstaterade jag för mig själv att det är oftast så mina fisar låter när jag tar i ordentligt. Det är de som... Ja, verkligen som att... Skriker. Ja, skriker. Mm. Oh, håll i hatten nu. Oj! Hur gjorde du där? Ja, många likadana. Ja, mycket samma, verkligen. Va? Dålig variation. Oj, oj, oj. Jävlar. Jag skrek efter papper. Ja. Okej, bara lite. Och fläktar ut. Det får vi ta igen. En gång till. Den här var riktigt bra. Många akter i den. Den här var en dubbel. Så jävla roligt när man skriker från fisen. Så det är det bästa. Fuck. Fuck. Det här har med lite fågelkvitter också. Jag tror att det är fisar på roadtrip. Åh! Oh baby. Oh baby. Det var så skön den. Oh, nu är det en spike här. Au! Full invarning. Men. Ja, men sådana där är... Oj, oh, jävlar. Jävlar. Vilket register du besitter. Ja. Från det här. Till det här. Du kan ta. Jävlar. Eller kanske du kan fisa i stämmer. Ja, verkligen. Oh, du. Det var en stinkig jävel den, du. Hör du det? Ja. Den luktar man hem. Ah, vad sånt. Ja, just det. Doft för doftaromer som man trycker ut i efterhand. Ja, verkligen. Det ser lätt som en gasläcka. Oh! Vad säkert. Va? Fast det är din, det vet jag. Va? Vad är detta? På hotellrummet på Dreamhack. Ja, just det, satt på toa där. För det lät verkligen som att man satt på dass. Till och öppen dörr, tror jag, eller? Ja. Så
Just det, det var när vi såg det dubbelrummet på ja, Dreamhack Winter är det. Ja, ja. Mm. Ja, men bra fisar. Ja, tack. Då kände du själv? Nej, ja, men alltså, de som är de här som verkligen skriker, de tycker jag är ballast. Det är absolut roligaste är när man säger aj efter en fis. Ja. Eller aj, eller what the fuck. Eller... Men jag vet att det kommer mer sånt så småningom. Ja. Harry, nu kommer vi till mina fisar. Eller det jag har spelat in med min mobil. Oh, det var en sån doftgran. De här fyra kommer direkt efter varandra. De var inom... De fyra där i början var inom 10 minuter från varandra. Det är helt sjukt. Vi hör på, ska vi höra på trudelutten igen? Vad är klockan här då? 2:20, 2:30. Ja, då har magen börjat arbeta. Ja. Na, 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 na. Aj. Men den här, jag tycker man hör hur mycket det släpper i magen på den. Ja, ja, verkligen. Lyssna på den där. Alltså det där, låter det vara som om man gör så dåligt med tungan. Snarkning, fis. Standard fis. Ja. Och det är också en sån. Hörde du inte här efter stönet här nu? Det är så intimt när man hör nöjdhetsstönet först. Kommer jag från toan? Kör en drive-by. Jag har inte drive-by, jag hinner lägga mig. Vid mina sinnesfulla bruk här. Mm. För detta är 3:48 på natten. Jag tror att det kan vara att jag skojar, men jag är inte säker. Då har jag varit på toa och kommer tillbaka till sovrummet. Pjoing i så, precis när man delar på benen. Pjoing. Och drar en i farten. Ja. Mycket fart i dem alltså. Ja, hoppas ni gillar. Här är mina stön. Jag har väldigt mycket ljud när jag rör mig. Väldigt alltså, mycket nöjdhetsljud när jag liksom... Här vända. Det är så torr i munnen. Den känner man igen, just den. Den känslan. Ja. Skönt att lägga sig verkligen. Får lite lätt kramp. Precis. Det gör ont tydligen. Alltså där låter det verkligen som en apa i början. Jag tyckte det lät som någon sån från den obehagliga filmen som är filmat som med såna hemmakameror. Det här Paranormal Activity. Ja, exakt. Ja. Det kan syn om sig själv. Just det. Smälla ihop en lån. Väldigt många nöjda gubblar. Ja, verkligen. Det låter som du dricker en kopp kaffe på morgonen. Ja. Eftermiddagskaffet. Han måste ju läsa och ta det. Var? Han måste till vårdcentralen. Han måste ju läsa och ta det.
Ja, jag vet inte. Varför måste du... Han måste bli åtalen. Ja, han måste ju bli åtalen. Varför måste du ligga så tradigt eller? Ja. Han måste ju bli åtalen. Du pratar en sten så här bara. Han måste bli åtalen. Eller för ni som tittar, ni får tolka vad jag sa där. Alltså, jag har ingen aning. Är det dina katter? Ja. Kör vi? Ja. Vad hände det första? En spya. Fy fan vad äckligt det låter. Och det är en katt. Det låter som en man. Det låter som att man har fått för mycket att dricka ju. Ja, han, australienaren. Nar! Nar! Detta är... Det vi ska lyssna på här nu, det är en morgon. Typ en lördagmorgon eller något sånt. Där det var bara så här, skönt med sovmorgon. Mm. Men det var folk i vår gruppchatt på Discord som drog igång en konversation. Ganska tidigt. Och jag hade inte mobilen på... Den hade liksom gått över det här sömnläget. Är det irritation att vänta? Ja. Alltså måste de ha full-blown conversations på morgonen alltså. Jag har varit och sleeping mode till 9. Jag har glömt ställa in. Två vibrationer. Ja, men det var... Måste de ha full-blown conversation? Jävla morgonirriterad. Vad är det nu som kommer här? Är detta... Detta tror jag är från vår roadtrip. Ja, det som vi har lagt upp på Instagram. Precis. Jävla kukfluga. När jag sover i ett annat rum. Och fluga i ansikt som har varit hela natten. Fan, det är en jävla gorma. Va? Fan, vad är det galla och gorma? Nej, man har inte ansikt hela tiden. Jävla fickfluga här. Jag har ett jävla liv på dig där ute. Jävlar vad det gaggas in i sovrummet. Om nämligen inte. Ja, den är ju... Sover han här? Ja, den är ju... Och sen snarkning. Vad är det nu? Vad heter ni när vi tog och druckit och bombade? Jag tror det var det, ja. Det här var nitad Teo. Ja, när jag fick vara assistent till Teo en kväll. Var han så dåligt? Nej, han var bara, det var hans födelsedag. Så att, ja, han var lite full. Ja. Åh, oh, kära Jesus. Au, men för fan. Så den sista var ju på Dreamhack. Ja, men för fan. Kära Istanes. Slöra den igen. Åh, oh, kära Istanes. Ja, oh, men för fan. Han har haft så jävla dålig mage och så gått och torkat sig skitmånga gånger så svider något så inåt helvete när man fick. Ja, men för fan. Det känns som att det har varit ont i ryggen och så släppte det efter. Här är ljud här hemma som jag inte riktigt vet. Det är radhus. Mm. Och taket är gemensamt. Alltså så. Snöröjning. Jag vet inte vad det är. Det var ingen snö då. Jag vet inte vad det här ljudet är. Nej, vänta. Snöröjning. Nej, vänta. Det här är ju... Nu vet jag. Detta är när vi var på dig i Habba stuga. Ja, okej. Okay. Ja. Detta är när vi var på dig i Habba stuga. Och där ligger alla förutom Habba i ett och samma rum. Björn. Det är du, jag, Jakob och Björn. Mm. Från vår podcast med en i grupp. Ja, och Habba låg i dubbelsäng. Ja, precis. Så här kommer det ljudet. Och så är Jakob. Mm. Jag vet inte vem det var. Mm.
tar en laddare. Vad fan är det som händer? Bara ta min mobilladdare. Så nu blir jag striden. Så det var liksom bara en natt. Vad fan är det som händer? Jag ska bara ta min mobilladdare. Och ni imiterar dem från Robinson hela. Här är det oförklarliga fenomen. Eller? Här är det ljud som jag inte vet. Om det är någonting som dunsar eller... Först så tänker man liksom att det är... Att man puttar av snö från ett tak. Ja, jag är inte säker på att det var så mycket snö då. Ja. Så jag vet inte. Men här är det. Ja. Det låter ju. Kommer lite mer. Ja. Dunsar. Det är sista där tror jag är någon som går runt. Alltså i så här, bom, bom, i källaren? Bom, bom. Nej, men alltså på något våningsplan. Någon som går runt på golvet. Men det här är... Det första här. Ja. Det är som man skakar en matta på den här våningen. Ja, men det, vi sov ju. Detta var ju... Trillar ner för trapporna. Ja, och detta är ju 4:28 på morgonen också. Ja. Alltså här låter det som att det ramlar ner för trappan typ. Ja, eller det verkligen. Skakar en matta. Någon som skyndar sig ner från en trappa. Exakt, men det är 4:30 på morgonen så jag har ingen aning om vad fan som händer. Får se att det är turgt. Ja. Men det var vad fan vi har fått ihop i alla fall. Ja, det var det. Har vi någon favorit? Jag det är ju stön där de... De var ju jävligt fräcka. Fan, det är en jävla gorma. Nej, det är inga andra omgångar. Ja, det är. Jag tycker att de här är ju... Au, men för fan! Ja, men för fan, när man säger aj och au och ja, nej. Är jävligt roliga. Ja. Ja, det var Sleep Recorder igen. Appen finns på... App Store. Ja, kostar ingenting. Nej. Då trycker igång och den fångar upp ljud. Och så kan man ha lite roligt åt i efterhand. Ja. Om ni tycker det är kul att höra oss fisa i öronen så får ni lov att lämna en like. Prenumerera på kanalen så kan ni checka in våra andra två Sleep Recorder-videor. Exakt, den finns i beskrivningen. Ja, precis. Oavsett om du sett dem eller ej så är det värt att titta tillbaka på dem igen. Ja. Gör det, så ses vi snart igen. Lyssna på vår podd, men i grupp heter den podden. Bra.